Nu ska vi prata om en fråga som kanske kan låta enkel, men det tycker jag i alla fall inte jag som är mamma till tre barn. Nu är de stora, men det var ingen enkel fråga. Hur ska man hantera kalas? Vem ska man bjuda? Hur ska man bjuda? Och så där. Det är därför är väldigt roligt att välkomna er som är jätteengagerade, förstår man när man börjar prata. Berätta om hur gamla barnen är också. Så min dotter Lilo är 5 år. Mm. Femåring, ja, då vet man ju väldigt väl vad man vill. Ja, ja, absolut. Mm. Jag har 2 tjejer som är 5 och 8 år. Ja, ja, 8 år vet jag absolut. Ja. Mm. Och jag har 2 killar, Elmer som är 11 och Knut som är 8. Mm. Hur gör ni då när det är kalasdags? Det har ju väckt, ska vi säga, den här frågan till liv igen. Därför det var en pojke som hade någon form av... En språkstörning. Språkstörning var det, just det. Handikapp tänkte jag säga, men det är det ju verkligen. Mm. Som inte fick komma på kalaset. Nej, det började med den här debatten som har varit i veckan. Ja. Då. Att jag, min dotter fyllde 5 nu förra helgen. Och jag bjöd in alla på förskolan. Och då, och det är jättejobbigt att ha 30 barn på förskolan. Men jag kunde liksom inte sålla ut. Hur många att den, har du, sa du? 30? 30. Ja, det är jättemånga. Men hon ville att den skulle bli bjuden och den skulle bli bjuden och plockade. Mm. Liksom, och då tyckte jag att det blev så svårt för mig att hantera. Mm. Så att vi bjöd in alla. Mm. Det är ju jobbigt, men det är 2 timmar. Så man klarar det. Mm. Men då var det en kompis till mig som hörde av sig och sa: åh, vad fint av dig att bjuda in alla. Mm. Jag tänkte så här, vad fint, det var en självklarhet. Men då berättade hon att hennes son som snart fyllde 5 var den enda på sin förskola i den gruppen bland ungefär 17 barn som inte blev bjuden på ett kalas på grund av att han har en språkstörning. Mm. Alltså man la liksom inbjudan i allas fack förutom i hans fack. Och ni kan tänka er hur det är, såhär, mammahjärtat. Det är ju mobbning liksom. Och, det, och jag kunde liksom inte sova av det. Jag bara liksom tänkte på det. Sen la jag ut liksom hennes sms på, och då spreds det, fick väldigt stor spridning. Ja, det blev en, och så ville alla att han skulle komma på kalaset. Inte då den här gruppen, men liksom i hela Sverige blev det en stor stämning. Men, han kommer få ta ledigt så 2 månader och bara gå på massa kalas i Sverige. Ja. Men bara den känslan som han fick naturligtvis då. När och han är ju ovetande som det som händer. Mm. Men jag menar, han ska fortfarande tillbaka till förskolan där alla säger: ja, jag var på kalas i helgen. Så här, vad roligt det var. Och så blir exkluderad liksom. Och det, nej, det känns inte men, bra. Men det är ju bjuda 30, okej. Men då har man ett barn kanske som säger att nej, det vill inte jag. Mm. Hur mycket ska man lyssna då på det? Alltså, vi har prövat, ska säga, 3 olika varianter. Mm. Och det är dels åldersinbjudningar kan man ha på förskolan. Att vi bjuder alla barn som är födda 2013. Då blir det ändå tydligt om man är född 2014 varför man inte blir bjuden. Det är en grupp då som är där. Ja, precis, som de går lite olika årgångar. Mm. Sen har vi haft så här tjejmiddagar för den äldsta. Det också blir tydligt varför man inte blir bjuden då om man inte blir bjuden. Och sen har vi haft att vi har bjudit alla. Men tjejmiddagar, då måste man ju bjuda då också alla hela tjejer. Gruppen. Ja, då går det inte att, precis. Mm. Och sen har vi prövat att bjuda alla också. Mm. Men dock så tror jag att trots att man liksom tycker att de bjuder bra så tror jag att, och trots att man inte gör det här hemska att man lägger lappar i vissa utan är mer diskret än så, så verkar det som att många barn använder ändå det här som ett maktmedel med kalas själva. Mm. Att det kan man använda för att liksom trycka på, du får inte komma på mitt kalas, eller att man att man visar att vi hänger ihop, vi ska gå på samma kalas men du ska inte gå på det. Så, här. Så att det är ju en jättesvår fråga. Även om man som förälder försöker så här gå rätt så kan det blir ganska obehagligt, tror jag. Men har ni hamnat i någon sån situation då? Eller har det funkat när du har bjudit de här grupperna, åldersgrupperna? Jag tror ju det. Mm. Jag vill ju tro att men tänk om man är bästis med en kille då, om man är tjej? Ja, nej, men då går det inte att göra så. Nej. Det kan inte jag bara bestämma att du får bara bjuda tjejer. Nej. Utan då får man göra på ett annat sätt, såklart. Mm. Och samtidigt så blir det väldigt så här uppdelat, som jag tycker har blivit allt mer. Tjejer med tjejer och killar med killar. Mm. Vad gör du? Hur gör du? Jag tänker att det viktiga är någonstans man gör ett ordentligt urval som blir precis som du var inne på där, att det är bara de i basketgruppen, det är bara de som är födda 2010 eller hur man nu gör. Men som min äldste son Elmer, han har ju haft perioder där han verkligen inte vill ha många på sitt kalas. Nej. Det tycker jag är viktigt att respektera också. Och hur gör du det? Nej, men då har han fått välja ett par av sina bästa kompisar. Då kan man kanske göra någonting mer avancerat, eller man kan gå på bio, eller man kan göra någonting annat. För det tycker jag också är viktigt, att man kan ju inte tvinga dem att bjuda in allihopa om de verkligen. Fast då gör man ju redan ett urval med någon som blir Fast det är ändå så här, då är det väldigt få. Det blir liksom inte det här att men hälften av killarna får komma eller hälften av klassen får komma.
För där tycker jag att det är det viktiga någonstans, mm. att man inte liksom gör så att det är någon som känner att varför fick hon komma och inte jag komma. Mm. Jag håller med, men problemet är när man har de här pyttesmå kalasen, där i varje enskilt fall så har barn och föräldrar liksom handlat korrekt. Men till slut så kommer det ju bli ett mönster som är att det kommer vara tre som kanske som aldrig blir bjuden på något litet kalas. Så det kommer ju ändå så här, sammantaget kunna bli problematiskt. Men hur mycket pratar ni med andra föräldrar? För att det är ganska bra att vuxna är överens, tänker jag, om vilka regler som ska vara. Mm. Det kommer jag ihåg att vi hade några sådana möten. Då var jag ju verkligen olika åsikter. Som blev, då gjorde jag att man förstod verkligen varför det blev problem. Mm. Fast där tycker jag det är så himla viktigt att man som förälder tar ansvar och inte lägger det på barnen. För jag har hört vissa fall när det är barnen själva som säger så, men hon får inte komma och han får inte komma. Och så tycker föräldrarna så här, men det får väl han bestämma. Det är han som leker med sina kompisar. Men där tycker jag att det måste ligga på oss föräldrar att ändå ta det ansvaret. Mm. Men sen tänker jag också så här, jag menar, som i det här fallet, att utesluta en, det är ju... åt helvete liksom, för att vara ärlig. Men också så här, vad sänder det för signaler till så här, gud, hur vill jag att mina barn, vilka värderingar sänder jag till mitt barn om jag utesluter ett barn som vuxen liksom? Det är inte klokt. Sen är det en annan sak att ibland de här kalasen tenderar ju att bli större och dyrbarare och mer flashiga. Att det där liksom att bara gå på kalaset där bullar och dricka saft. Alltså, det har ju nästan försvunnit. Alltså, Vivi, du är ju expert på att köra fest. Ja, men jag tipsar ganska mycket. Berätta om dina bästa tips att det inte behöver bli dyrt. Ja, men dels handlar det mycket... Jag tror att som förälder så vill man ju ofta göra det själv. Man ska baka och fixa. Dels blir det väldigt jobbigt. Och sen så... det kanske inte blir dyrt, men det liksom tar för mycket energi. Vilket gör att man känner... Det är jobbigt att ha kalas. Och så gillar barn helfabrikat också. Ja. Nej, men precis. Jag ska säga baka, det ska jag aldrig göra. Nej, men att man verkligen gör det väldigt enkelt. Och sen gällande aktiviteter och så. Jag brukar ofta göra teman på kalasen. Barnen får välja tema. Och så ser man bara till... Det kan vara så här att man har någon pappersduk. Och så har man massa kritor framme och så är det dinosaurietema, så får alla rita dinosaurier på bordet. Mm. Nej, men det är bara en sån enkel grej. Då sitter de en halvtimme så får de rita på bordet. Tycker det är jättekul. Så gör man kanske en dinosaurietårta. Vi lekte när man i november åkte till något så här soligt ställe och de hade på sig baddräkt och drinkar och målade fiskar och så där som låg på golvet. För det är ju roligt. Då glömmer man ju det där andra. Och så kan man bara göra, men låt säga då, sätt knorren på grisen heter den, va? Mm. Kan man göra, sätt svansen på dinosaurien. Mm. Alltså man kan ju bara anpassa både lekar och liksom så här det man ska äta. Och det går hem. Och det går hem, och det behöver inte vara något avancerat. Alltså det här med liksom bjuda clowner och ponnisar. Och jag tycker så här, downsize allting så mycket det bara går. Ta fram, alltså barn älskar ju så här stor big pack glass. Alltså bara ta fram fyra sådana byttor och så lite strössel. Mm. Och göra sin egen. Så får man göra sin egen, och det är varken dyrt men eller så. Men jag är allergisk. Då kommer allt det där. Men det är väl det som är ett problem som förälder tycker jag. Alltså från början så var det, när de var mindre så var det att det var för stökigt och att man också behövde passa upp alla medföljande vuxna att liksom sörja med kaffe där. Det som är problemet nu är att man stör sig så mycket på barn som är ouppfostrade, som bara, jag vill inte ha det där, varför då? Jag är inte sugen på det. Men hallå, det är liksom glass. Ja, men så var det ju nu för i med galen. Ja, men då var det så här, vi tyckte inte den här tårtan var god, den där fiskans frukt, det var fel godis i. Och man bara, jättebra, för då vet man så vilka man inte ska bjuda hem så mycket som man kan styra lite. Du får inte komma nästa gång. Men är det här mycket en mammagrej? Eller är papporna lika engagerade? Ja, det är absolut jättemycket mammagrej. Om man tittar så här, det är otroligt mycket mammagrej. Jag tror man måste antingen ha ett specialintresse för kalas och pyssel som pappa, eller verkligen kämpa aktivt för att gå emot inbanda hjulspår för att bryta mönstret. Liksom. Mammorna köper presenterna. Vårt senaste kalas, då hade jag och min fru stegräknade på oss av en händelse och jämförde. Och hon hade gått 20 000 och jag hade gått 27 000 steg. Fast jag tyckte att jag hade varit igång hela dagen, så det såg mig liksom svart på vitt att det var en stor skillnad. Och hur skulle ni agera om ert barn inte blev bjudet? Alltså, det är ju ens värsta mardröm. Mm. Och det, ofta, det jag säger också, så tänk så här, som förälder när man sitter där och bara väljer ut och så tänker man, men gud, tänk om mitt barn om inte blir bjudet på kalas. Det är ju hemskt. Jag vet inte vad jag skulle göra. Bjuda alla skulle jag säga. Ja, jag skulle precis.
För då finns det liksom inte heller något som de kan men skydda sig. Men skulle du ringa upp den föräldern som hade valt bort? Ja, om det bara var mitt barn. Men så är det väl nästan aldrig. Utan det är nog snarare ett mönster som man märker. Ja. Men i det fallet som jag berättade om, då var det ju så. Ett barn. Och den mamman hörde av sig och frågade, varför är min son inte bjuden på förskolan när alla andra är det? Eller bjuden på kalaset? Och då var det ju så här tydligt, men det är så svårt att kommunicera med honom. Och det sa de. Ja. Oj. Menar, ja, men där har du nog väckt många tankar. Jo, jag hoppas det. Att du har skrivit om det. Det här att ens barn inte är populär, det är ju liksom, där det blir så tydligt. Det är bland det svåraste som finns att hantera. Och då finns det ju barn när de blir lite äldre som tycker du får inte lägga dig, då blir det bara ännu värre. Vilket säkert ofta stämmer. Vad gör man då? Ja, men jag tror fortfarande att det handlar om man måste prata om det. Och först tänker jag då att då ska man inte... man måste prata med barnet först så att man inte går direkt till föräldern och ändå säger så här, men det här förklarar liksom hur man känner och att jag kommer prata med föräldern men det är bara oss emellan först och främst. Man hoppas ju att det är en förälder då som ändå förstår och tar det på allvar och i sin tur pratar med sitt barn. Men jag förstår ju också att det är inte alla som är sådana. Men jag tror på att hitta sammanhang utanför skolan. Att skolan behöver ju inte vara... det kanske inte är där man kommer hitta kompisar, eller man kanske inte kommer vara populär i skolan, men man kanske kan hitta åt sitt barn ett annat sammanhang, en schackklubb eller liksom en cykelförening, någonting utanför, liksom något intresse där man kan träffa likasinnade snarare. Så när det är direkta liksom påhopp eller övergrepp, eller då måste man ju ta det som liksom en förälder och en vuxen människa såklart. Men när det handlar mer om att så här, mitt barn är inte populärt, då skulle jag liksom leta utanför skolan mer, tror jag. Ja, det är svåra frågor och det väcker så mycket hos föräldrar, tror jag. Jag tänker på Alfons-boken med kalas, som ju bara ville ha så många som han själv fyllde år. Jag tror han fyllde 3 eller vad var han? Ja. 2 och sig själv. Mm. Och de hade ju gjort det där jättekalaset. Ofta är det vuxna som hittar på kalas också, tänker jag. Hörrni, tack för att ni kom. Jörn Donner är min nästa gäst. Jag vet inte vad han har för synpunkter på kalas, vi får se. Tack och välkomna tillbaka. Tack så mycket.